Har ni tänkt på vad ord är ganska roliga, och speciellt om man gör olika saker? Jag till exempel gillar att röka pipa, nu har jag slutat röka i och för sig. Och nu är det ju så här, speciellt om man är i Småland, till exempel i Ekenässjön som man är. Men så pratar man bara myra och sjölandsbo. I alla fall om man är i Småland, jag bodde så. Jag var både 18 år där i Vitlanda, liksom inte klok. Om man röker pipa där och är kvinna och är mamma, då blir folk konstiga i huvudet. Det roligaste var en kille som kom fram så här, bara, för tog blås. Ja visst, jag rökte Greve Hamilton på den tiden. Och han tog ett par blås. Alltså, han blev så flummig, godisugen och dum i huvudet. På vanlig piptobak. Så det var riktigt komiskt. En annan sak som ni kan prova. Om ni går hem till ett par. Och du sätter dig i ett rum med den ena i paret. Ni sitter och pratar. Diskutera olika färger på nagellack eller någonting sånt där. Hur man länge man ska koka färsk potatis. Om det går att göra potatismos på färsk potatis till exempel. Och sen kommer din kompis partner in i rummet. Och då säger du så här. Det har inte hänt något. För det har ju inte hänt något. Eller hur? Det har inte hänt något. För det har ju inte hänt något. Då blir stämningen väldigt konstig. Jag har till exempel alldeles nyss pratat med polisen. Och då kan man ju tänka så här, till exempel om man är ett brorsbarn till mig, till exempel. Hon pratar med polisen och kanske har gjort bort mig och sådär va. Ja, men jag har pratat med polisen. Ja, det är sant. Vi babblar väl på nästan en halvtimme. Så. Han skulle ut och ro och hämta kräfter nu. Han är skittrevlig. Jag har känt honom sedan september 94. Dricker du mycket, frågar de. Ja, jag dricker faktiskt kopiösa mängder. Nej, gör du? Och vad dricker du mest då? Te. För jag dricker mycket. Te. Så att, är det någon, nu är jag närmare mig 60. Jag kan inte prata ungerska. Jag kan inte prata normaliska. Jag förstår mig inte på folk. Jag försöker förklara saker. Och folk, det roligaste var ju en som, ja, men mina barn, de kan källkritik. Ja, de vet direkt på TikTok vad som är falskt och inte falskt. Ja, sen att det är 10 filmer. Ja, man kan inte svälja och dricka samtidigt. Jo, det kan man. Men det finns 10 stycken faktafilmer som säger att man inte kan det. Det kan man om man är en bebis. Min morfar kunde dricka och andas samtidigt. I alla fall, men den här kvinnan, hennes fantastiska barn, de hade källkritik inbyggt. För de hade gjort, pluggat det i skolan och gjort avhandlingar och allt vad det heter. Vad gör man går i trean, i alla fall. Jag kan inte förklara mig. Jag kan inte berätta någonting. Folk förstår inte vad jag säger. Folk förstår inte vad jag menar. Jag tror det folk svarar. Jag säger det jag menar och så här. Så är det, jag ska behöva en tolk. Är det någon som kan ordna en tolk till mig? Som man lär sig prata med folk. Eller också skiter vi allt. Så slipper vi prata med någon. I alla fall. Tänk på vad du säger. Skit i vad du säger. Ha roligt. Testa och säg det. Det har inte hänt något. För det har ju inte hänt något. Rök pipa. Allt vad du orkar. Jag föreslog i Hamilton tobak. Tobak. Inte massa andra växter och skit och trams och sådär. För vad en folk säger så blir man dummare i huvudet än jag om man röker sån skit. Testa. Det roligaste i alla fall. Det har inte hänt något. Det har inte hänt. För det har ju inte hänt något. Folk är... Nej, det är jag som är dum i huvudet. Jag glömde det. Förlåt.